Många middagar. Nej, nu går han kort. Nej, Eko. Eller? What the fuck? Palle alltså. Woo! Isar då. En palle alltså, jag såg ju bajs. Har någon fått riktigt Eko på mig? Kom igen, Palle. Fan. Bro, jag ska inte låta han döda mig, förstår du? Och du hade lackat sönder om jag tog din. Hur ligger jag före jag Palle? Kul. Nej, jag hade inte lackat. Nu går han kort. Eller? Palle? Woo! Isa då. Zombie apocalypse. Kobe! Flash is beat. Bra. Nice. Ballas. Oh. Det hade varit en sjuk ace alltså. Tog du fyra? Ja. Åh, alla middag så. Vilket kom. Short. Jaha, jag vet inte. Axel piken short. Nice. Market. Korta och bänk. Nu står det. Nice. Snyggt. Ja. Smoke beers. Åtta. AV korta. Conner, vänster. GG grabbar. Jag spelar på under. Så är nice. Ser du Breeze? Jag har 22 kills. Ajajaj. Vad duktig du är, Breeze. Ja, vad håller du på? Du inte vara mycket mer, Breeze. Men det gör vi alla. Kommer, sorry. Hallå, Orange. Chris! Du med mig i spawn. Breeze, fuck off! Breeze! Chris, alltså Breeze. Come on, my friend. Fuck, jag bara låta gå. Ja, men vad fuck vill du? Jag hatar dig. Okay, doing, you fool. Snyggt Breeze, så jävla gud! Åh, jag... Jag hamnar på andra sidan, jag hamnar inte... Jag... Dog jag? Ja, nice. Jävla blocka mina Twitch, jag hatar er alla jävla upp mig på Expose-sidor, jag bryr mig inte. Kom och ta mig då. Breeze. What the fuck? Han känner det. Oh, sista var mid. Höger, höger! Bort fan! Det är så... Nej. Jall, tryck! Nej, hus, om vi dödar. Om det är en kvar så trycker jag. Nej, men det kan du inte! Nu! Men förlora inte, förlora! Yes, bra! Jesus! Varför går han runt med pistoler? Oh my fucking god! Om de i CT, det är bara bra, för det var ju tre nu. Nej, fyra spelare. De bryr mig inte, de kommer torska när de suger. De tror att de kan sikta, alltså herregud. Go. Haga, busta. Asså, kan det vara tyst? Fuck, vad så sämst. Fan, han har autosniper på höger. Jag såg han inte. Två. Vad är så på mig? Usch, jag tänker också. Han är dinkad. Han köper AK och ingen head armor. En night AK. Åh. Åh, mecka.
En till outside. Nej, men. Lukas med. Men hur fan ska jag veta vart det dödade mig? Vad var det där? Herregud vad de är dåliga. Ja, hur fan kan du förlora dem då? Det är bara Lukas som gjort någonting. Vi hade vunnit om ni hade haft SPD, ja.